Albin? Ja. Hej Albin, det är Martin. Hej. Vad har du varit med om? Jo, jag har varit med om... Albin? Mm. Vad hände sen? Jag skulle busringa till en tjej med Karin. Det är sant. Ja. Har du träffat den här tjejen senare? Mm. Det är sant. Ja. Albin? Mm. Vad hände sen? Ja, sen började jag skratta så jag falla på. Har du träffat den här tjejen senare? Ja, hon går i min klass. Vad sa hon då hon efter då? Ja, jag vet. Hon sa inte så mycket. Hon sa inte så mycket. Nej. Det här var ju faktiskt väldigt roligt, Albin.